Nej! Nej, bort! Vad är det här? Men vad, det är några grejer som kommer hela tiden. Då slår vi till kod i Subway Surfers. Det har inte spelat sedan 2015 kanske. Alltså jag var ju, jag har ju börjat igen precis nu då. Men jag var ju bäst i Sverige på Subway Surfers. Det är ju en lögn. Nej, alltså jag hade rekordet bland mina Facebook-vänner. Bland dina Facebook-vänner, är dina Facebook-vänner världen, så har du en väldigt små referens. Det är min värld. Det är hela min värld, mina Facebook-vänner. Det var hela ens värld. Ja, det var det. Jag satt, jag kommer ihåg en gång i skolan så startade jag en Subway Surfers match, eller ett spel. Och höll på i 2 timmar utan att dö. Du ljuger. Nej, 2 timmar utan att dö. Nej, nej, nej. Jag gör inte det. Challenge då. Ni förstår inte hur mycket mobilspel Manfred spelar. Men vänta då, nej, men inte längre, jag har ju slutat. Du har inte slutat, du sitter alltid med något jävla såhär något, jag ska någon... sätta mig till rätta bara för det kommer ta en stund bara så du vet. Det är alltid några bollar som ska slå tusentals rekord. Men det har jag inte kört på 3 år. Nu ska jag visa hur proffs jag är. Klara, färdiga, kör. Alltså du, det här kommer ta, det här kan ta timmar bara så du vet. Men alltså, vänta nu, vad går det ut på? Det är att jag inte ska bli fångad av vakten. Ja, du ska inte klocka in i tåg och... Men nu kommer du tåg där, vad gör då? Och du vet, man har bara en chans på sig nu, så fort du dör så är du klar, så har jag vunnit. Vet, jag var känd i Forshaga för att slå... Jo! Aj, aj, aj! För att slå alla i klassen på Subway Surfers och alla mina Facebook-vänner. Du ska slå Forshaga-mästare. Men körde du någonsin i Subway Surfers? Alltså, ja, ja, det gjorde jag, men det var inte... Det var mer Temple Run. Nej! Är du död? Du tvingar mig att prata! Det gjorde jag inte alls, men det är ett nytt highscore, det betyder att jag är bäst i världen. 1-0. Vilket är nästa spel? Spel då. Vad körde du? Doodle Jump. Det här är precis iPhone 3GS kom ut. Jag var i iPhone 3G. Jag var i Turkiet och den andra killen som också var i Turkiet från någon annan stad hade en iPhone 3G. Och jag fick testa Doodle Jump på hans telefon och han blev min bästa vän. Det ser exakt likadant ut. Men visst är det bara så här man ska göra va? Ja. Jag gillar hoppljudet. 3, 2, 1. Men det här, det är samma sak här, du har ju inte en chans med mig. Det är som du säger, jag var ju lite av en utbörling tror jag. Utstött menar du? Ja, men det är samma sak. Och jaha, därför tyder jag mig mycket till mobilspel. På riktigt alltså, jag hittade de här mobilspelen då och blev absolut bäst på dem. Så att jag hade någonting att skryta med då. Och det var också smart, för att just mobilspelen, de kan man ju skryta med. Man kan ju inte ta med sig GTA och PlayStation till skolan. Men det här kunde jag ju faktiskt skryta med. Men du, det känns som att du inte kan prata när du spelar. Är det så? Fuck! Förlorar du? Ja. Åh, vad nice! Då ska jag fortsätta till månen! Dodge to the moon! Okej, 1-1. Vad tävlar vi om? Äran. Rocket! 10 000 kronor. Kolla på det. 10 000 kronor. Nej, det gör vi inte. Snälla. Det gick så dåligt sist, aldrig igen. Nej, men alltid när de här spelen kom så hade man ju... Det blev ju alltid en stor grej av att spelen kom. Typ så här, kommer du ihåg när cookie clicker hette det? Det är ju så enkelt här nu då. Så nu har vi 0 kakor och 1 klick ger 1 kaka. Så den som får mest. Ska vi sätta en tid? Ska vi köra 1 minut? Den som har flest kakor på 1 minut vinner. Sätt en timer på 1 minut. Okej. Nu. Kör! Nej, vad är det där? Nej, men hallå, jag... Nej, det är någon grej. Någon shop. Vad är det här? Bort, close! Close! Nej! Men... Nej, bort! Vad är det här? Men vad, det är några grejer som kommer hela tiden. Ja, ja, ja. Hur kommer du, hur får du bort det här? Åh, nu har jag fått en till pil som klickar. Och mjölken kommer. Mjölken kommer. Alltså det här, jag hatar det här. Jag fick sån panik. Nej, går det. För du vet, alla var så mycket bättre än mig på det här. Alla var så, men bort. Jag känner mig så dålig. När jag spelade det här. Nej, bort! Varför är du så dålig jämfört med mig? Ja, men du har poppat. Men det är det för mig. Och du kör fler fingrar. Vad smart, nej! Alltså, jag har mer än dubbla dig. Va? 3000. Men hur har du... Timern är slut. Är det så? Ho! Aj, min nacke. Titta här, du. Aj, min nacke. Fick du ont i nacken? Ja. Manfred, 2-1. Det här är ju skitkul, ju. Nostalgiska spel. Jag mår så bra nu. Vad fick du? 3500 tror jag.
det som är så bra med oss, det är ju att om man, när ni prenumererar på kanalen, vi har sett att folk inte gör det, så kan man klicka på den här ringklockan. Så då väcker ju vi på er. Nej, då finns det ju risk att... Ja just det, då kanske man råkar avklicka på den. Då väcker ju vi er 06.00 varje måndag och torsdag, så det blir som den ultimata veckaklockan. Så tryck i den ringklockan. Ka-ting! Ja, och även om ni kanske inte vaknar av plinget, så är det en väldigt bra notis att få direkt när man har vaknat. Ja, det tycker jag faktiskt. Gått till frukosten, eller när man står och tar sin morgondusch. Vad händer nu? Revanche. Vadå revanche på vad? Det riktiga Subway Surfers. Vadå det riktiga Subway? Temple Run. Men du har ju börjat. Ja, ja men... du sa att du började. Men... och just det, man kan ju luta i det här spelet också. Vänta, jag har inte börjat än. Nu har jag börjat. Det här var min iPhone 4. Jag kommer ihåg när jag fick den. Och alla var så imponerade över att jag hade en iPhone 4. Jag hängde inte med från början. Vad var det som hände, sa du? Nej, jag spelade det här. Ja. Men sen skulle jag leka krig med pennan. Och då så blev det så. Du var så intressant som barn. Vadå? Men jag hörde... Förlorade du? Flappy Bird! Kommer du ihåg den perioden? Det var ju så sjukt, för de tog ju bort spelet. Var det inte någon som tog livet av sig? På grund av att folk tog livet av sig. Och man vet ju inte om det var sant. Men han som hade skapat spelet fick som panik. Så han blev dunderdeprimerad och tog bort spelet. Men han hade tjänat så mycket pengar på det på bara några månader. Men folk var så arga för att spelet var så svårt. Är det en runda som gäller då? En runda. Okej, men då vill jag fokusera på dig först faktiskt. Okej. Nej! Skojar du? Sex ska slå. Åh oh, nej, men det var så första gången. Det var inte exakt som det andra. Det var inte samma snabb klickhastighet ju. Och nu vet ju du hur det gick för mig, så nu kommer du bara försöka slå sexan. Det är orättvist faktiskt. Det räknas inte. Jo, det räknas inte. Vadå, om min räknades så räknas din också. Nej, du kommer inte sätta det nu heller. Men det där räknades visst. Tolv, tretton, fjorton, femton. Du kan skriva strecket på mig där. 19. Du. Vad fan heter det? Jo, det föll ner massor med grejer och så skulle du... Hajå! Nu är du inne på min plan igen. Fruktninja. Okej, okay, så vi kör en classic runda då. Vad är det då? Ja, men den som heter Classic, du kan. Oh, vad kul. Hej, titta. Okej, vi kör. Oj, förlåt. Du får börja. Får man extra pengar om man slicear mycket eller lite? Ja, nu handlar det bara om att överleva och inte ta bomberna. Är det bomber också? Jag skulle inte sagt det. Men jag har ju tre liv. Exakt. Vad risky. Du lever verkligen on the edge. Oj! Nej, vänta. Ny klapp. Nej! Vad hände? Var det game over? Vänta, fick du alla bomber på samma gång? Jag fick en bomb. På samma gång? Jag träffade en bomb och då dog jag. Ja, det är väl så det funkar. Det är min tur då. Vad fick du, hur mycket poäng fick du? 127. Vad bra, då ska vi se hur jag klarar mig nu. Men du får inte köra när jag kör ju. Klar det kan. Men nej! Nej, men det blir ju fusk. Det får inte röra på sig. Du nej, var men ju på så riktigt, bra på nej, det men på riktigt. Nej, men det här är jag inte så bra på. Du får inte, kan du stanna? Men du, jag tänkte så här, alla som tittar på videon. Vi sitter ju och har våra gamla favoritspel. Vilka spel spelade ni? Och av dem vi spelar här, är det någon som var liksom era favorit? Förr på min tid när man använde internet, då om mamma tog upp telefonen där nere och skulle ringa någon, då dog internet. För att det är ju på samma telefonlina. Man var tvungen att ringa upp internet. Så då tryckte man in och så lät det. Och det var ju världens mest irriterande ljud. Jag vill bara säga att jag har redan vunnit, så vi kan faktiskt ge upp. Ja, men jag har ju mer än dig nu. Det man alltid spelar när man var på toa, Angry Birds. Bugs-spelet. Ja, men vadå? Det är ju välkänt att varje gång man var på toa så spelade man Angry Birds. Det var ju det spelet man spelade. Det känns som ett spel som bara föräldrar spelar idag. Att det finns någon som spelar det fortfarande. Du spelar fortfarande Wordfeud för tusan. Ja, det är kul. Ska vi köra det? Nej. Nasen med Wordfeud. Du släktiker. Okej, men Angry Birds... Det är så roligt att spela Wordfeud mot dig. Okej, hur gör vi den tävlingen nu då? Det är alltså, vi kör första nivån och den som... Hur gör man det? Den som får flest poäng på första nivån. Right.
Det är första level nu då. Den som får flest poäng på den här leveln vinner. Japp. Oj, fint! Nu förstår jag varför det var så kul. Så är det nästa. Jag gillade ju aldrig jag gubbar så. No, nu ska vi se. 181 000. Okej, okay. 181 000 på första banan. Mm. Nu jävlar du. 181 000 ska jag slå. Det klarar jag. Oh, du kör en annan strategi än mig. Snälla, snälla! Hallå, hallå. Jag måste få över 181. Ja! Nej! Yes! Oj. Nej! Okej. Okay. 4-3. Alltså du förstår inte hur bra jag var. Alltså jag kunde, det hette The Impossible Game, men nu heter det Geometry Dash. Det är inte samma spel ju. Jo, det är samma spel, det är exakt samma spel. Va? Men det bytte namn och en annan skapare kom och gjorde Geometry Dash. Det är exakt samma grej. Fast bytte namn, det är en kopia. Det är som att man skulle, ja. Men Geometry Dash är kopian. The Impossible Game var originalet. Du, kan du det här? Det här har jag aldrig spelat, jag har spelat in The Impossible Game. Aha. Men det måste ju vara samma sak. Jag vet inte vad Impossible Game var för något. Det är så jobbigt det. Ja, jag hatar den här musiken. Nej! Okej, ska jag ha ljud också tycker du då? Ja, det är så en jobbig låt det var. Jag får göra en annan låt. Men det där... Det gör du visst! Du sa ju att det... Ja, men jag var inte med. Du sa ju att det... Vadå, det var inte med dig? Det spelet går ut på. Jag fick en på Flappy Bird. Nej. Du fick en här. Du fick, ja, det är klart som tusen att det räknar. Nej, men du vet att det inte räknades. Det är fan poäng till mig. Du fick en ny chans på Flappy Bird. Det är fan poäng till mig. Okej. Okay. Det första mobilspelet någonsin. Vi snackar inte ens touchtelefoner. Vi snackar om de äldsta mobiltelefonerna. När de hade ett spel förinstallerat. Man kunde inte bestämma vilket spel man skulle ha. Det fanns ett. Och det var... Det är ju Snake. Snake. Och det här Snake vi ska spela nu. Ja. Min mobil görs om till en Nokia när jag går in på den. Nej men gud. Japp, min mobil ser just nu ut som en Nokia. Det är originalsnaket från 97. Det här är det avgörande då. Snake. Då kör du nu. Japp. Och då handlar det ju om att äta godisbitarna och bli större och inte krocka in i väggen. Det är som jag. Va? Va? Vi ser vem som blir längst då. En tuff fredagkväll. Äta godisbitarna och inte klocka in i väggen. Men gud vad duktig du var på det här. Jag tror att... Va? Fan. 161! Nej, man hörde den låten. Och jag ryser. Oh, det var så bra! Okej. Okay. Ska mer? Ja, just det. Åttan. En vecka ska jag leva med Nokia 3210. För att det var skönt att slippa alla jobbiga snaps och folk som ringer på FaceTime. Folk, vill de mig någonting, då ringer de och sen lägger de på. Nej! Och vi har en vinnare! Okej, 5-4. Det var ändå jämnt. Jag skulle ändå påstå att vi var ungefär i samma... Nej men gud! Mobilspelsmästare! Tack så mycket, tack så mycket. Glöm inte, slå på notisklockan så ni får en notis när vi lägger upp klipp varje måndag och torsdag morgon 06:00. Brum, brum, brum.